Jag får nog klä hela sidan, Peter. Åh oh, nej. Ja, men det kommer ändå gå bra på något sätt. Ja, ja, det är kamera. Ja, det är lite allt möjligt. Det är lite allt i allo. Så jag kan ha den och bryta bort bräden. Släng in den under grunden. Nej, men hörrni, vad tror ni om detta? Ja, men det ligger nog mycket i det, tror jag. Förslag. Det ligger nog mycket i det. Berätta igen, vad är förslaget? Att vi byter... Förslaget är att vi lägger ingen energi på att försöka lyfta hela det här hörnet. Utan vi pressar det. Vi lagar i. Vi tar bort det som är dåligt och så lagar vi i. Ja. Så att vi får liksom friska grejer. Och när vi har kommit så långt så bonkar vi in stenar där under. Alltså så vi lägger en ny grund. Ja, just det. Mot klippan liksom. Ja, så. Ja. Det är väl jättebra. Eller det är väl lika bra. Vad fan, vad vill det här liksom? Mm. Nej, men det ligger ju ändå här på något sätt. Jag menar... Det hänger ju redan liksom. Ja. Ja. Vad jag skulle vilja göra det är att ta ett mått på de där bjälkarna. Det hade varit rätt intressant att se om det skiljer. 7 centimeter. 7 eller 10 eller 20 liksom. Mm. Eller 2,5. För jag menar, när vi väl har lagat ihop det här. Då kan man ju se i och för sig om man kan få in någonting så att man kan liksom börja pressa lite grann. Va? Ja, just det. Lyfta i det nya hela då. Så att säga. Till och med det kanske. Mm. Det kanske är jättebra. Ja. Och se vad som händer då. Va? Ja. Istället. För alltså eftersom hade det nu varit hela bitar som kom här under. Och gick hela vägen. Får du då en som håller en bult som håller där och så bultar hela vägen upp. Då kör du ihop hela paketet och så drar du upp det. Ja, det var ju liksom min tanke då. Mm. Men det här är någon som har av här. Det här lappverket som alltså det är ju inte helt. Men vad fan traditionellt timrat heller när man ser på de här. Nej, det är ju ilagt där också, verkar det som. För det ska väl vara någonting som låser alla de här brädorna på... En sån ändegrej. Ja. Ja. Här har ju vatten sån. Ja. Normalt sett så gjorde man ju spår och så körde man i en bit där. Som styrde plankorna. Ja, just det. Eller vad tror ni?